Ja. Kära vänner. Ja, här sitter jag och snackar vattendelarna. Vattendelar om dagarna Men, Ja, blir det händelserikt där här tror ni? Då måste jag torka tårarna direkt när jag säger så där. Det fattar är väl? Ja. Man blir alldeles tårögd. Det är smått fantastiskt. Det är smått fantastiskt. Ja. Vad är det som händer? Jo, det ska jag tala om för er. Det kommer inte som någon nyhet för det, det är jag helt säker på faktiskt. Det pågår faktiskt ett folkbildningsprojekt globalt. Tänkas sig vad konstigt. Mm. Det grundas på militär. Det är operation. Vet ni vad? Ändå. Vad konstigt. Ja. Ja, vilka tider. Det här ska slå in i Sverige ordentligt via det amerikanska valet. ja. Mm. Ja. Till och med i tror jag det blir. Va? Valen. Mm. Ja. Konstigt det där. Donald Trump friad av, kan man kalla det för. Från inblandning i revoltförsöket, eller kuppförsöket. Mm. 2021, sjätte mm. januari. Mm. Mot sig själv alltså, för han var ju president då. Mm. Det var ju konstigt det där. Men det verkar jättemärkligt. Ja, militären, var ju de? Ja, kan man fråga sig. Mm. Ja, kära vänner, det är piglördag. Ja, piglördag. Mm. Det är det. Lördagen mitt i veckan. Mm. Det är alltså dags för ett Onsdags mys Det är väldigt omvälvande. Omslutande. Ja, det kan man säga att det är. Mm. Det går liksom ihop nu. Allt blir ett. Ja, och det är speciellt. Så har vi aldrig upplevt det tidigare. I alla fall inte i den här omfattningen. Det är helt jävla säkert. Ja, konstigt är det. Mm, det blir bara mer och mer tydligt. Folk skriver och frågar till mig och eller frågar mig frågor om olika saker. Liksom, hur kan man veta då att det här. Ja, till exempel, är så då? Mm. Det ska vi försöka få svaren på idag kanske lite grann? Mm. Det här med att han blev friad spelar nog en roll. Det här med Super Tuesday där och att han. Med. Ja. Sannolikhet gränsande till visshet blir. Republikanernas president Och i kombination med den här historien med, med med Högsta domstolen. där Så jag vet inte. Det skulle kunna vara slumpen då kanske. På något vis. Ja, det kan ju vara. Mm. Ja, det får vi se helt enkelt. Men först som vanligt ska ni ha det absolut största av tack för att ni är vad ni gör. Mm. Och utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Mm. Det mesta av det här har ni ju hört mig säga, men kanske inte alla har riktigt hakat på vad det är egentligen vad jag säger för någonting egentligen. Mm. Det ja, en konstig dag det här alltså. Och, och det var ju avbrott igår ordentligt där och det var massa konstiga grejer. Det förändringar dramatiska. Jag har till exempel haft sån här tvåstegsautentisering på alla enheter jag ska in på Facebook med. Alltså, jättenoga är det. Jätte, Hur går det för trollen när de åker ut? De här bottnarna och det där. Och vad kan hända hända då? Mm, men det är frågan. Vad är det där var för någonting? Det kan ha varit Flera saker alltså. Mm. Men som alltid tack för över på Swish och på Patreon och tack för att ni fördjupar er på karnoberg.se och ett stort tack för att ni hakar på Telegramtjänsten också naturligtvis. Ni är fantastiska och det är naturligtvis mitt nöje att få göra det här tillsammans med er i det här och nu. Fantastiskt! Och när det gäller Ukraina frågan, vi kan börja bli lite blågult då. Det är som Ukrainas sak. I vår har ju då, ja, Slav och Ukraina, i alla fall, är åt Ukraina, har ju då våra politiker sätts stående och, ja vad ska man säga, orerande. Mm. Och det kan man ju för sig sympatisera med, men då får man nog lära sig skilja på lite grann mellan de här, ja, slänsk regimen eller befolkningen i övrigt som måste tvingas upp ifrån sitt passiva tillstånd, alltså inte liknöjt acceptera situationen som den är. Det är folkbildning även för den ukrainska befolkningen. Mm. Det är nog ganska viktigt att komma ihåg det. Mm. Fast vi ska naturligtvis sopa framför vår dörr innan vi lägger allt för mycket tid på geopolitisk analys. Så är det ju också. Och det, men det där är ju lite svårt, alltså, för det är ju inga som tar tag i de här frågorna. Nej, var väl någon lökta där på webb-tv som har sprungit an polisanmält. Ja. Utrikesministern. Eller var det var en försvarsminister som han anmält. Jonsson där var. Mm. Mm, det här blir ju konstigt. Och, och, och det skickades till KU då. Vederbörande journalist kanske inte på svep men han kanske inte visste att det inte finns någon maktdelningsprincip För jag trodde att KU var något ja, straffrättsligt organ. Jag vet inte hur det kunde bli så där alltså. Ja, Lattjo. Och naturligtvis för att det här ska fungera hela vägen ut för att människor som är på den nivån ska förstå det här, då måste man ha så att säga medskådespelare som spelar mot en själv alltså. För om det ska ner så långt i leden då är ju spelet slut för länge sedan och folk har ju så långt ner, har inte fattat någonting mer. va? Så det här måste spelas ut med hjälp av skådespelare. Det är helt omöjligt annars att komma tillräckligt långt ner i det här. Så är det också och därför kan det ju se lite dumt ut nu på, ja, när vi är på upplopp. Det kan se riktigt oket ut alltså och, och det ska vi få se otaliga exempel på idag. Och vi kan väl börja den ändan och säga så här att det står så här i Omni då att, eh, ja, Ukraina, vi har hackat ryska försvaret, vi kan se allt. Men, men vad är det för jävla underrättelsetjänst som talar om i tidningen att man gjort något sånt? Liksom? Då har man i alla fall inget överraskningsmoment. Det kan man ju lugnt konstatera. Och, och, eller sitter ryssarna, ryssarna bara och tittar på då? Med, med, när det här... Eller hur, hur menar de liksom? Ja, Ukrainas militära underrättelsetjänst säger sig ha framgångsrikt hackat ryska servrar och nu kunnat ta del av hela strukturen för Rysslands försvarsdepartementet. Försvarsdepartement heter det nog då faktiskt. Det skriver Kiev Post i ett inlägg på Telegram. Skriver underrättelsetjänsten att Kiev har fått tillgång till flera hemligstämplade dokument, bland annat från Rysslands vice försvarsminister. Och Ja, det, det verkar jättekonstigt alltså. Och eh, Timur Ivanov, och man ska också få tillgång till olika rapporter, instruktioner och beställningar som försvaret har gjort. Utan att genom vidare förklaring tackar underrättelsetjänsten den ryska försvarsministern Sergei Shoigu i inlägget. Denna Shoigu spelade en viktig roll i framgången för cyberattacken, skriver man, följt av en emoji som skakar hand. Ja. <laughs> ja, så det börjar ju lite tokigt det där kanske. Ja. Och, och ja, herr Fredriksson han tycker det är väldigt konstigt då med, med att de inte gör några framsteg i fält då med, med all materiel och all hackad data etc. Det, ja, det verkar ju inte ge något, så mycket militärt sett alltså. Och, mm, jag vet inte, men den stora delen av kriget är det moderna kriget och kanske långt tillbaka, hundra år eller så där kanske. Mm. Då är ju det informationshanteringen. Det här kan man ju säga är en del av informationshanteringen. Mm. Och, och det här är kanske för att svenskar ska betjäna färg i det här folkbildningsprojektet också och visa sin kapacitet alltså. De har man ju använt andra grepp för att göra som vi har pratat om tidigare och kommer tillbaka till idag också. Att det här covid-frågan är ju inte till någon ringa del någon form av IQ-test alltså. Mm, och så har man ju tack och också ställt upp register där. Mm, vi kan säga så här, det behöver ju inte nödvändigtvis innebära förstärkt rösträtt liksom. Äh, man får inga a -aktier röster om man har covid-vaccinerat sig, höll jag på att säga. Mm, vaccinera. Vaccinerat sig, heter det. Ja, det är konstigt alltså. Verkligen. Vi har hackat det där, ja. Ja, det är fantastiskt. Och Douglas MacGregor, han säger så här. Vi behöver sluta kriga på andra sidan Atlanten alltså. Och, eh, de står inför större hot inifrån och människor måste förstå att fienden i D.C. District of Columbia, eh, ja, den eh, fienden är träsket alltså. Varför säger han sådana här tråkiga grejer? men Kan det vara så då? Ja, det är ju klockrent överens med vad vi sitter och pratar om hela tiden. Det gör det ju. Och jag ska förresten tacka för allt beröm för förra myset. Och själv var jag väldigt orolig för att det skulle skjuta för högt över alltså. Men ja. Jag är tacksam för berömmet helt enkelt. Tack, tack. Och jag menar det verkligen. Jag blir jätteglad när ni förstår de här grejerna, för det är ju en del vinklar vi måste dra vidare på och vi måste liksom vidga en del grejer och man måste till exempel förstå att det måste finnas medskådespelare, för annars stannar liksom det, momentet i folkbildningen, det stannar av alltså. Det måste finnas sådana som förefaller vara emot det vi kanske tycker är den bättre utvecklingsriktningen. Mm, det måste finnas sådana alltså. Mm, det ska man veta. Och man kan väl tänka sig att den här Garden of Heroes kommer innehålla en del Såna här som har tagit mycket skit då. Och... Ja, och här hemma börjar det ju bli lite märkligt det här med den där Malmbanan som går ner sig. Så där ofta liksom. Och den går ju till Narvik och, och det där är jättekonstigt alltså. Biljardsmäll i Norge, fisk där. Det körs in fisk där, den vägen också. Mm. Nu ska inte jag sitta och säga att det körs in en del annat också, men det ska vi nog inte utesluta att det är så. Det ska vi nog inte utesluta att det är så, nej. Mm. Mm. Kan vara en sån grej som gör det här med Malmbanan också. Det ska vara stopp på saker där alltså. Så det inte körs en massa saker i med de där tågen som inte ska köras där. Mm. Det kan ju vara så att någon har tänkt på det där men jag. Nu får de ju en ny. ordförande. han blir? Anders Borg. Han mm, var på Kinnevik. Den är snart borta den koncernen ja. Mm. Han verkar ju hamna lite Ja, dålig gunst. Superstaterna där kanske. Mm. Är han så dum i huvudet? Vet ju inte riktigt. Alltså på tal om skådisar menar mm. ja. jag. Ja. Har de här sprungit på i terrängen en gång då han absolut inte borde befinna sig? Jag säger hej, är du här? Ja. Ja. Mm. ja, man vet ju inte. Det kan ju vara som det är. Och vi har ju sagt det, vad ska hända då med Nato? Man kan ju säga så här, det ser ju lite märkligt ut det här med att Donald Trump inte är inblandad på något sätt i den här, det här revoltförsöket. För alla är väl överens om att det var någon form av försök att stöka till det på något vis. Alltså. Men vem var det som är i, i, i det där då på något vis? HD ville ju inte ta i det med tången, så det var ju 9-0 där alltså. Så det var väl inte så mycket att be för. Vi har ju sagt redan från början i det här då att vi gärna inte ska se militären på gatorna. Så där alltså. Det verkar ju det ska bli smidigare om man försöker lösa det på något annat sätt. Och det här andra sättet som har pågått ett tag nu alltså. Mm och varit planerat ett väldigt, väldigt långt tag, åtminstone ända sedan Boris Jeltsin tillsatte Vladimir Putin och förmodligen en bra bit innan det också. Mm. Ja, konstigt. Mm. Man kan säga att somliga lär inte haft så jävla roligt hela tiden sedan dess, alltså. Det kan man fan konstatera. Det är helt säkert. Och Nästan hälften av de anställda inom EU-parlamentet säger att de är utsatta för trakasserier på jobbet, enligt en ny rapport från organisationen MeToo MP som politiker, politiker har tagit del av. Men det här är lite kon konstigt, för det här är en under eller överrubrik, som de handlar om EUs framtid. Vad har de börjat med sådana grejer för? Det är väl konstigt? Har vi sagt någonting om EU i de sammanhanget? Nej. Har vi sagt någonting om Nato? Kanske har vi sagt någonting om Israel? Och då får man ju fått nians jävla stämpel på sig. Stigmatiseringsidioten anti etablissemangsextremist Och sen alla epitet som man kan få, alla de här småkväkarorganisationerna då som tycker till. Mm. Det är konstigt. Men det är klart att det är en berättigad fråga. under om Polion Jonsson känner till det här? Han är ju gammal KJ så det behöver man Han har ju lite sådär connections här och var. Det har han ju absolut. Men de flesta i de sammanhangen är ju liksom mer på fel sida om staketet. De tycker verkligen inte att det är så. De tycker att det är som de tycker att det är helt enkelt. Mm. Ja, det är lite konstigt det där måste man säga. Och de har Eh, ja, de tillfrågade i det här fallet och svarade i hög grad att de inte anmält händelserna. Eh, det vanligaste anledningen till det uppges var att förövaren var mäktigare eller de var rädda för repressalier. Ja, det är ju liksom en trevlig och en märkas sund grej det För någonstans måste vi ändå ha överstatlig kontroll så inte de här jävla hydrarna, den här jävla hydran får fäste igen alltså. Och, och vi måste liksom ta lyfta det här en steg som vi har en grundnivå som är högre. Och, och det är klart att man ställer sig lite frågande när det kommer en eh, dokument eller en, en serie på Netflix som Rokosifredi. Jag vet inte. Men absolut, jag har inte sett det där än så. Men jag måste fan se vad de har tagit för vändningar på det där alltså. Och det må ju vara som det är med det, alltså, men jag är inte så här helt eh, riktigt säker på att det här är kärnfamiljsdanande och någonstans så behöver barn sina vuxna rollförebilder. Det där är ju kanske inte det som är eh, ja, de starkaste spanten i samhällsbygget, om jag säger det, även om det för all del är nödvändigt inom relationer så. Det, det är ju en sak, men jag vet inte. Det har aldrig varit bra med de primitiva känslornas dominans på det sättet. Det är, ja, det är bara så. Och det kommer vi komma tillbaka till miljoner gånger också. Och ja, mycket speciella tider som vi har sagt hundra miljoner gånger snart här. Och det blir bara mer speciellt. Och den här veckan har ju blivit mycket mer händelserik än förra. Och då kan man inte tänka sig knappt hur det ska bli senare. Analyshuset, ja Saab är övervärderat, ska ner 30 procent. Ja, man ser inte att analysfirman ABG ser inte att så aktien kan lyfta ytterligare utan rekommenderar sälj i en färsk analys. Vad kan det vara, anar de någonting tro? Anar de någonting om det här militärindustrialistiska komplexet eller dess businessmodeller, liksom, affärsmodeller? Kan det vara det som är själva prylen? Ja, det kan man ju inte vara riktigt säker på alltså. Och ja, Nasdaq utser Adam Kostial till ny vd för Stockholmsbörsen. Mm, vad är det för firma egentligen? Nasdaq. Kan, de, har de, kan, är det är en marknadsplats på något vis. Kan den möjligen då liksom förskjuta saker i tid och därigenom påverka utbudet och efterfrågan? Relationen där alltså. Skulle någon kunna tänkt det? Vem, vem ska sitta och ta tid på det med klocka eller? Ja, det vet man ju inte riktigt. Och som sagt, det är en bärande grej just nu då, med, i och med att han får vara med på valsedlarna Donald Trump alltså. Mm. Och, och högsta domstolen säger man, med andra ord han har ingenting med det där att göra alltså. Det går inte ens att tolka in då på något sätt. Nej, han sa ju faktiskt åt folk att gå hem. Men det var ju inte de hans anhängare som alltså, sa, utan det var ju de som faktiskt ställde till det för att skuldbelägga honom. För att uh, dölja det är valfusk som var uh, den tredje november uh, 2020. Mm. Så, men varför tar man inte upp det? Och om det nu var så att det där var ett våldsförsök, Hur agerade militären i förhållande till det här? Det är ju ett brott mot konstitutionen alltså. Men man kan säga så här att då, då var de nog, klev de nog in på banan ordentligt. Men det hade de ju varit innan redan naturligtvis. Dummare var det inte. För det fanns ju exekutivordrar i fråga om vad till exempel och Space Force och NSA skulle ägna sig åt för verksamhet. Så var det ju också. Och bara det här frånvaron av att någon tar upp det militära ansvaret för för att förhindra revoltförsöket den 6 januari 2021. Det är ju väldigt konstigt. Det borde ju faktiskt, ja, det borde väl militären ha liksom tagit tag i den där grejen kan man ju tycka, eller? Eller är det fel det? Ja, de borde ju alltså. De borde väl ha sagt till då att det, det var inte Donald Trump liksom han är... Eller, eller någonting borde de väl ha sagt. Eller? Jag vet, ja, jag vet inte det alltså. men jag bara känner att det, det känns lite konstigt att det inte... Ja... Ja. Och, och i så fall, och hur, och om de klev i och var det här, och hur fungerar det då egentligen? Kan Joe Biden kommendera militären och göra saker? Eller kanske han inte kan det? Nej, det kanske han inte kan. Nej, det finns liksom inte så mycket kvar att välja på när man lägger ihop de här sakerna. Just kombinationen gör alla andra möjligheter obefintliga. Faktiskt. Och så var det ju den där med Super Tuesday där. Och som sagt, Nikki Haley, hon beter sig konstigt. Ja, hon liksom ingjuter på något vis hopp i att det ska lönas. Det kan ändå lönas. Så får hon bara dit honom nu för det här med att ja, övervärdera Mar-a-Lago till exempel och, och, och så. Ja, då Ja. Då fixar det sig liksom. Då mm. kan han, ja då åker han i finkan. Och sånt. Men han får ju sitta i finkan och bli president ändå alltså. Nu. Ja. ja. Vi får ju se hur det där kommer att spela ut. Så Man kanske inte behöver de här partierna överhuvudtaget. Joe ja, Biden vann ju också sitt. Sina primärval kan vi säga då. Och ja, ja, vi kommer tillbaka till det där ett otal gånger idag till och med. I Svenska Dagbladet idag så har vi en sån här riktig IQ-grej alltså. Och det är bara det. En man i Tyskland som på eget bevåg läser vaccineras mot covid-19 över 200 gånger i loppet av två år har inte skadat sitt immunförsvar. Den slutsatsen drar forskare som har lagt hans immunceller under lupp. Mannen som är i 60-årsåldern sägs ha fått 217 doser ja, av åtta olika vaccin mot covid-19. Orsakerna ska ha varit personliga och nu har forskare undersökt honom ordentligt och konstaterar att hans immunförsvar inte tycks ha tagit skada av den omfattande vaccineringen. Ja, forskarna kontaktade mannen när de fick vetskap om mängden doser han tagit och, och frågade om man kunde tänka sig att bidra till forskningen, vilket han gick med på. och Frågan är hur fick de reda på det där, att det var 217 tagna doser? <laughs> mm -hmm. En farhåga forskarna inte hade var att mannens immunsystem skulle ha blivit ut att Det fenomenet kan uppstå i vissa kroniska sjukdomar som hiv eller hepatit B som går i skov och där immunförsvaret får arbeta punktvis. med resultaten som nu publiceras i Lancet, Infectious Diseases, visar på motsatsen. Och på hela, ja, på hela taget jag säga så här. Mannen hade bland annat stort antal T-celler som så där. Ja, han, han har helt enkelt fixat till det här, då, då. ska man tro. Då. Och, eh, ja, men det här gäller bara för den här individen, så vi kan inte säga någonting om huruvida samma sak gäller för andra, säger Kilian Sober, nykter, liksom. ja, en av forskarna i en kommentar. Eh, forsk forskarna framhåller att överdriven vaccinering inte är något som rekommenderas. Ja, jag vet ju inte hur, vad man ska säga alltså. Och, och som sagt, Uh, det som sagt det handlar nog mest om IQ-test alltså. Och ja, är det inte sjukvården som sköter det här i Tyskland? Och, och, ja, många, en del har ju svårt att tro att det här. Uh, mm, ja, konstigt alltså. Mm. Och, och det var ju mycket med det här. Ja, det var ju någon som har medverkat i de här projekten. Vad hette han då? Ingen vaccin och så hade han någon brorsa där som hette något liknande. Konstigt alltså. Ja. Det är jättekonstigt alltihopa måste man ju säga alltså. Det, ja. Åh. Det är som sagt, om det är några dödsfall eller inte, det vet inte jag alltså. Och jag antar att inte så många andra heller vet, men det får ju i så fall bli ett rättsligt efterspel i de här frågorna. Mm. Men om det är så att den amerikanska militären ligger bakom det här, ska de faktiskt skydda sin befolkning, då blir det ju någon form av kontrovers. Men det är klart, har man tagit 217 stycken så... Ja, jag vet inte. Det är som det är kanske. Mm... Och Det kommer någonting från som Svenska Morgonbladet, har ingen aning om vad det är för någonting. De har en krönikör där som heter Richard Högberg påstås, jag vet inte vad det är för tid. Jag tror det är någon satirgrej det här. Alltså. Men, eh, Richard Höberg, Högberg, Gates, Bezos, Diamond och Zuckerberg säljer av alltså, sina aktier. Vad har, de för, vad, är de, vad har de gemensamt egentligen? De där. Så någonting är, är vederbörande på spår i alla fall. Det är någonting som är jättekonstigt med det här. Och, och kan det ha med Nasdaq att göra som vi pratade om nyss här? Det kan det ha va? Ja. Mm. Och, och, och kan Nasdaq möjligtvis hjälpa dem att trycka upp kurser och sådana grejer och göra dem rika då så att säga? Kan det gå till så? Det skulle ju inte Det gör det ju inte naturligtvis för är någon sagt något. Visserligen mutar de i sig sådana grejer, men det, det gör ingenting. Det är the name of the game förstår ni. Ja. Och jag vet inte vad man ska säga egentligen om det där. Bill Gates tror jag ni känner till. Han brukar, Microsoft brukar ju ligga i, i latenta tvister med Ericsson om ja, licensavgifter. Ja, Bezos där. Mm. Konstigt. Bezos. Amazon Web Services. Har de någonting med Ericsson att göra tror ni? Vem tror ni är det som bestämmer? Funger fungerar verksamheten fint för Amazon utan en telekominfrastruktur? Nej, men kanske inte. Kanske inte alltså. Jamie Diamond där, VD för JP Morgan Chase. Varför var det inte så att, att man hade en styrelsepost där också någon gång? Och en i Goldman Sachs. Det kanske inte det ser så bra ut. Kanske man gjorde något annat med det istället. ja. Och Zackerberg, han klarar sig i alla fall utan någon jävla telekommunfrastruktur. Det är helt säkert. Det märkte vi igår. Det gick jättebra. Men då hade vi den kvar ändå. Det gick inte bra i alla fall. Nej, undrar vem det är som bestämmer där egentligen? Mm. Om man vill bestämma över allt det där, är det bättre att kontrollera Ericsson då? Eller är det bättre att kontrollera Facebook då? Det får man fråga sig faktiskt. Ja. Men som sagt, det här går ju inte om man inte har medspelare som ser ut som motspelare. Då har ju det här folkbildningsprojektet gått på grund för länge sedan. Det kommer ju inte, det flyter inte klart liksom. Ja. Det måste finnas möjliga i alla fall grejer. Och då gäller det ju uppmuntra de här, ja, trallgökarna då som tycker då att, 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 att liksom att det finns en chans kanske och det är så. Och, och, ja, och, skuld, och skuldmättande vill de inte höra på ens alltså. Nej, det är så. Och ingenting om det moderna kriget eller så säga, de fundamenta som vi håller oss kring. I våra resonemang och i vår debatt. Och dialog. Ja, och det här med, med hur ser det ut egentligen? Tyskland ser upp till den svenska modellen, skriver Nu är det med Tyskland egentligen? Vi har varit inne på det där med Taurus-systemet där som är tillverkat av Saab bland annat. Mm. Ja, och, och det här med det här är ju gammal historia där med, med Tyskland. Mm. Den går ju långt bak. Vi, kommer, vi, vi hinner vi kanske inte ner till Harrison, men Gör vi det så kommer vi märka att det här är ju bak ända upp på 1850-talet där och Sverige och det Slesvigska kriget där. Mm. Och, och den, så att säga, massmanipulation man gjorde på den danska befolkningen där. Men Sverige höll på Danmark. Mm. Ja, det går inte riktigt som för Harrison att säga att det fanns en till entitet inblandad i allt det här? Det går ju inte. Men den entitet, entiteten är ju jättegammal. Mm. Den kallas för djupa staten. Mm. När Sovjetunionen kollapsade föll försvarsutgifterna till rekordlåga nivåer i både Sverige och Tyskland. Samtidigt lades i båda länderna värnplikten på is efter rekordhöga 50 000 krigsplacerade årligen på 60-talet i Sverige. I Tyskland avskaffades värnplikten för 13 år sedan. Sett i backspegeln var det ett misstag medgav vi i oktober förra året försvarsminister Boris Pistorius i en intervju i tyska Handelsblatt. Sen dess har han gång på gång lyft fram Sverige som en möjlig modell för att komma till rätta med den tyska försvarsmaktens personalproblem. Det här med, med, med Överlag kan man väl säga, om vi bara kliver en bit bak i tiden, så har vi de här underrättelsekontakterna och vi har ja, vi har Reinhard Gehlens kontakter med Tede Palm till exempel. Och innan ja, Gelen gick till det jobbet, då var han ju på ett annat jobb, fast det var ju också tysk underrättelsetjänst, fast det var ju mer den nazistiska underrättelsetjänsten då. Mm. Mm. Men han bara flyttade en stund till USA så kom han bara till... Hur går det där till egentligen? De här som gjorde de där grejerna, vilka var det? Var de där med Sally Cromwell Att advokatbyrån ända? Det kanske det var ja. ja. just det. Men de kände väl i alla fall våra kära svenskar, våra kära svenska, svenska globalister. De är dubbelsvenska. De är, som PM Nilsson sa i Dagens Industri en gång, om ja, en, stilla patriotism. Ja, ja, jävligt stilla i alla fall. Så mycket patriotism vet jag inte. Det, och inte om man är globalist, då är man ju inte det. Det måste... Men PM har glömt det kanske. Ja. Ja. Och ja. Och lyfta fram Sverige. Ja, den svenska rasbiologin. Ja. Det här Sällskapet och Rasbiologiska institutet. Mm. Ja, det där var ju mycket. Och det var Harriman där också. Harryman Eugenics Congress 32. Mm. Just det. Sen var det Ernst var på Kaiser Wilhelm-institutet som skrev det här rasbiologiska manifestet. Ja. Och Han tyckte att det var väldigt fint i Uppsala. Tyckte han, ja. mm. Ja, men det, det där är lite speciellt alltså. Mm. Och Sverige återinförde värnplikten 17 och sen dess måste alla som har fyllt 18 räkna med att bli inkallade till grundutbildningen. I år väntas nästan 29 000 kallas till mönstring och varav 8 000 tas ut. Värnpliktsutbildningen är enligt plikt och Jag har Tydliga preferenser för den svenska modellen ser Boris Pistorius på en pressträff på tisdagen efter överläggningar med försvarsminister Paul Jonsson. Men, men det innebär ju inte att vi kan kopiera den rakt av. den tyska grundlagen gäller till exempelvis, eller exempelvis värnplikten endast för män, medan i Sverige omfattar både män och kvinnor. Det är naturligtvis, naturligtvis tidsenligt eller mer tidsenligt det heter det, det. finns inget som heter det tidsenligaste faktiskt. Men, men man får inte begära så mycket. Men det kräver en lagändring i Tyskland, sa Boris Pistorius. Tyskland har idag närmare 182 000 soldater men planerat att förstärka till 203 000 soldater fram till 2031. Ett mål som många anser vara orealistiskt. Försvarsmakten är inte längre attraktiv för unga människor kritiserade i höstas den tyska parlamentets ombudsperson för försvaret Eva Högel som skäl angav om bland annat föråldrade kaserner och brist på allt från vapen till personlig skyddsutrustning. Påkostade rekryteringskampanjer med ja, löften om kvalificerad utbildning och ett spännande ansvarsfullt arbete har inte gett den utdelning som de ansvariga hoppats på. Ja, vad ska man säga? Och nu vill Pistorius vända på mm, utvecklingen. Ja, den enda jag som heter Pistorius alltså. Mm, mm. Ja, ja. Mm, ja, ja. En snabb utredning om tänkbara värnpliktsmodeller ska läggas fram redan i april och, och ja. Med liksom, den svenska modellen är bra och obligatorisk mönstring det ger en överblick av antal unga män och kvinnor som står till förfogande och deras utbildning och deras fysiska förutsättningar. Det. Och Det blir enklare att bygga en reserv som står till förfogande ifall det blir ett skarpt säkerhetsläge. Vid sidan av Sverige är även Finland i fokus för tyska intressen. Ja, det tror någon det. Där uppgår stampersonalen till inte mindre än 8000 soldater, men Finlands reserv på cirka 900 000 personer är en av de största i världen. Den är också vältränad och förfogar över egna förråd av vapen, ammunition och annan utrustning. Kritiker i Tyskland varnar för att jämföra med Sverige eller Finland. Ordförande i parlamentets försvarsutskott, Marie-Agnes strack Zimmermann, säger att det saknas förutsättningar för att utbilda tiotusentals värnpliktiga. Vi har varken kaserner eller tillräckligt med stampersonal för att utbilda värnpliktiga. Alla de här resurserna har för länge sedan monterat ner, sa hon i slutet av förra året i Spiegel. Med dagens krav på högt specialiserade experter kommer unga värnpliktiga bara i mycket begränsad omfattning kunna bidra till att lösa problem, konstaterar hon. Ja, men som sagt, det kan ju handla lite om offentlig konsumtion också. Men det här är ju alltså, vad ska man säga? Det, det, det här är sent i spelet, så hur de än frustar och pustar och, och grejer och så här nu så. Ah, så där alltså. Det är lite fel tid, fel plats och fel utrustning, alltså fel budskap nu. Ja, det är, mm, det är speciellt alltså nu. Och man undrar ju kanske någonstans då om det här liksom ränderna verkligen har gått ur alltså ordentligt. Ja, jättemärkligt. Och faktiskt, Ryssland avlyssnar ju ett 38 minuter långt samtal mellan tyska officerare. Eh, svajig nätverksuppkoppling tänks vara orsaken. Det var, ett individuellt eller det var ett individuellt mänskligt fel, säger den tyska försvarsministern. Ah, I lördags bekräftade tyska försvarsministeriet att ett 38 minuter långt samtal mellan tyska officerare avlyssnats av Ryssland, och att, men, att möjligen, men att det var möjligt beror på den mänskliga faktorn. På en, på en, pressträff mellan försvarsminister Pål och den tyska försvarsministern Boris Pistorius bekräftade han att avlyssningen inte var ett angrepp. Detta var ett individuellt mänskligt fel, men de pratar väl om vad de pratar tror jag. Ja, och det är ju inte så bra. Möten mellan de, de två officerarna skedde, ägde rum i ett säkerhetsklassat webbsamtal. En av mötesmedlemmar var uppkopplad från Singapore men vid ett tillfälle upplevde han sin nätverkskoppling som dålig och anslöt sig antingen till hotellets wifi eller sitt eget mobilnätverk. Mötet blev därav öppet och Ryssland kunde avlyssna samtalet. Bland annat diskuterades, krig, diskuterades kriget i Ukraina och hur tyska missiler kan användas för att förstöra bron till Krim. Vi har inte sett liknande fall tidigare och hade vi gjort det, hade, vi, hade, det, in, hade det inte hade inte det blivit offentligt? När spioner avlyssnar vill de i regel inte bli offentliga. Mm. Detta visar att Putin inte vill ha informationen själv. Han vill skämma ut oss och underminera oss, säger Boris Pistorius. Otrevlig fråga alltså. Ja, att det skedde i Singapore är inte heller en slump enligt Bordet Pistorius för just då pågick Singapore Airshow, Show, ett evenemang för försvarsindustrin. Sådana platser är vanliga för underrättelseinhämtning, säger Pistorius. Dagens Nyheter reporter frågade... frågar om Tyskland är en opålitlig partner om deras försvarshemligheter läcker. På det. det är en otrevlig fråga när man har en gäst i rummet, svarar Pistorius. Mm. Det där verkar lite... Ja, Pistorius klingar lite konstigt. Mm. Gör det, ja. Men han är väl ute nu igen. Mm. Märkligt. Blade Runner, ja. Mm. För de som minns. Ja, det här med nazismen verkar ju vara liksom en grej som hur vi än vrider och vänder på så verkar det komma tillbaka. Ja. Nej, konstigt. Antingen så sitter ju strukturerna kvar sedan före vikingarna fram genom Hansan och vidare i historien. Eller så är det rymdölden alltså. Och ingen röksten utan eld. Nej, men det är ju så va. Faktiskt. Det är riktigt speciellt nu. ni. Det måste man säga. Det här har vi aldrig varit med om, såna här konstiga saker. Ailey har en mikroskopisk chans att vinna, säger Malin Ekman i sin artikel här från Svenska Dagbladet i morse. Och eh, om Donald Trump är Commander in Chief då? Och vi har gått med i Nato nu eftersom det sägs i alla fall att Ungern har skrivit på, men det vet inte om ja. Hur blir det här egentligen? Hur blir det här egentligen? Ja, den svenska försvarsmakten är ju i alla fall i så fall någonting som lyder under Natos befäl. Ja. Och ja, vad ska man säga? Då blir det lite konstigt. Ja. Det handlar väl kanske lite grann om att ställa den svenska befolkningen inför fullbordat faktum och göra ett val alltså. Mm. Ja. Fred med. Framp krig med Putin? Mm. Kanske det, kanske. Skulle kunna vara en plan. En del av planen. Amerikanska befolkningen i bli blir överlyckliga om det blir full fart på den skandinaviska teatern. De kommer ju fullkomligt älska att skicka hit sina söner. Mm. Ja, man vet ju inte. Både Biden och Trump ser ut att befinna sig på snittsladd bana hur som helst. Ja. Och det kan man ju tolka lite som man vill. Mm. Broder James där har väl erkänt och det har väl Hunter gjort också. Det hör vi inte så mycket av. Mm. Och Big Mike har sagt att han är inte intresserad av och med på presidentracet. Mm. Michelle alltså. Mm. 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 Men det ska han nog säga nu va? Den ska ju komma sent alltså. Det är ju så. Så man kanske får ta in honom nu för nu verkar det vara bråttom att bli av med underlivsporslinet där. Ja. Mm. Konstigt alltså. Och ja, det var ju storslam igår för Donald Trump då, med både Högsta domstolen och Super Tuesday. Där. Det var ju liksom inte mycket att be för. Och då reser sig i frågan med det här att han inte. ja, Vad, vad, vad var det då som gjorde det där? Det var ju, måste det vara någon som har gjort det där. Menar han på allvar då att den här grejen kunde hända då utan att Space Force, NSA eller någon annan underrättelsetjänst visste om det. Vad va, va har de inte fått sparken för då, då? Det var ju liksom det största brottet. Varför är det ingen som har fått sparken i försvaret för? Vad beror det på? Varför tar inte någon upp det här? Det, där, det, det, det var ju det, de skulle försvara befolkningen och konstitutionen, militären. Ja... Det här var ju för fan ett statskuppsförsök, stod ju i tidningarna. V vad tog militären vägen? Mm. De kanske inblandade? Ja, det kan man nog säga. Det är de nog faktiskt. Det ska man nog inte utesluta. Nej. Men frågan är på vilket sätt? Och det kan bara vara på ett sätt i så fall. Ja. ja. Det kan ju inte vara på något annat sätt. Nej. Mm och en del vill ju ha då källa på det, källa på det och, och jag vet inte om det här folkbildningsprojektet går ut på att källa på det liksom. Nej, jag tror inte det. Jag tror det här handlar någonting om fria tänkandet och, och inte det rätta tänkandet utan det fria tänkandet. Människor ska lära sig använda sin fantasi, sin förmåga. Ja, det går trögt sina håll. På andra håll går det jättebra. Ja. Men för att de här det går trögt för ska kunna hänga med, då måste det här spelet liksom fortsätta. Och, och, och då måste det komma sånt här att ukrainska underrättelsetjänsterna. Ja. Knäckt hela systemet för Ryssland. Mm. Jättemärkligt ju faktiskt. Och Nikki Haley, hon är kvar då. då. Och, och det är klart att, att då ingjuter det visst hopp då, om att det ändå är värt att hålla på och försöka sätta dit Donald Trump för en massa saker mm. som man inte kommer bli fälld för naturligtvis. Men ändå, då. Ja, man försöker i alla fall. Och när man gör det så ordnar man ju det hela så vist att man krattar liksom man ner sen. Det här med presidentiell immunitet, åtalsimmunitet, alltså Ni har varit på det några gånger så där rent alltså. Mm. Det kan ju vara så att det, ja. Mm. Och när den har gått att använda då, används på de som ska, den ska användas på så småningom, då kommer naturligtvis senat och kongress var jättepiga på att lagstifta Så får det inte vara. Presidentposten måste ha åtalsimmunitet. Mm. Det är ju så. Ja. Och ja, Haley ska alltså föreställa att hon hoppas på då att de kriminella utredningarna ska sätta stopp för Trump och erbjuda henne en chans Ja. Och jag vet inte. Som sagt, hon har... Garden of Heroes Det är nog som gäller för henne. Alltså. Ja. Och hon eh, tänker inte vika ifrån att vara republikan eller ställa upp som fristående. Och I ett långt tal på tisdagskvällen fokuserar Trump på migrationen och vad han betraktar som Bidens fatala misslyckande. Ett sätt att inskärpa en bild av en inkompetent administration samtidigt som Biden försöker bygga förtroende hos väljarna genom att tala om striktare eh, migrationspolitik och enligt uppgift överväger att använda sin exekutiva makt för att kontrollera den södra gränsen mot Mexiko. Eh, Haley pratar inte om alls? Nej, kanske. Det kanske inte i svenskan lägger man till möjligen med vetskapen att han en dag kommer att behöva hennes väljares stöd. Mm. Ja. Det blir tjusigt det här. Det är helt säkert. Helt säkert faktiskt. Fastighetstopp varnar för massiv bankdöd. Ja. Hundratals banker i USA. Konkurs eller konsolidering? Mm. Man kan ju vända på det och säga så här, kan du undvika alltså? Växer inte den ackumulerade räntekostnaden? Inte? Mm. Den gör ju det alltså. Så tillväxtkravet ökar ju också. Ja. Och det kan ju inte mötas. Det går liksom inte med oändlig realvärdeförädlande produktion på en ändlig planet. Det finns ju inte. Det kan man ju nästan förstå bara genom att ja, titta på orden. Mm. Så Det är ju lite konstigt alltså. Ja. Faktiskt. Och eh, Finland uppmuntrar attacker mot ryska städer med vapen som har överförts till Kiev. Och, och Vi tänkte vi tar ju det här för Finlands sak i vår och har alltid varit så sedan Bo Jonsson grips dagar och förmodligen en bra stund innan det också med vikingar och annat. Och, ja, enligt det finska försvarsministeriet förbjöd inte de finska myndigheterna i Ukraina att genomföra attacker på rysk territorium. Finnarna uppgav att de inte levererade långdistansmissiler till Kiev, men, men de vapen som upphördes kunde teoretiskt sett nå avlägsna ryska territorier. Så vitt jag vet har Finland inte infört sådana restriktioner och Ukraina borde ha rätt att använda dessa vapen mot militära mål och på rysk territorium. Tillhörde Jukka Kopra, ordförande för parlamentets försvarsutskott. Det låter ju fredsinriktat och om inte det här är direkt uppvigling till terrorism, vad är det då? Mm och Vi la en bild på Mannerheim, där, gamle fine Gustav, alltså Finlands landsfader. Ja, jag vet inte vad man ska säga om det där. Och ja, hakkorset är ju vad det är i de sammanhanget. Faktiskt den främste finländaren genom tiderna. Mm. Ja. Det är ju konstigt. Vad händer om de finska vapnen används då på det sättet? då? Vad är det för någonting då? Är det en anledning till någonting för Ryssland? Här? Det vet man ju inte. Hur man ser på den saken då? Nej. Ja. Men Natos medlemsländer är alltså under ett gemensamt beslut eller en överenskommelse att man inte är part i konflikten i Ukraina. Och, och oavsett om det läcker meddelanden från tyska militära källor och, och, och så, så här, det här med missilattackerna eller inte. Va? Och det gällde ju då det där. Ja, Och det här säger eh, ja, utrikesministern utrikesminister Peter Siarto till Ria och det verkar ju som att Ungern på något vis håller på och, och ja. Kanske det tycker Nato är så jävla hundra. Inte EU heller kanske. Ja, man vet ju inte faktiskt. Varken Tyskland eller Frankrike har Ja, sagt att det är på något annat sätt alltså. Ja, konstigt. Mm. Det här ska ju liksom inte... Ja, hur kommer det sig att de här tyskarna gör det då? Ändå liksom? Är det upp till var var vilket medlemsland som helst då? göra vad som helst och sen ska de andra inte göra någonting eller säga ifrån. Får de, gör inte så där. Om de blir påslagna av, av ryssarna sen så vad händer då? Liksom, det är bara då det. Eller hur menar de egentligen? De förstår inte liksom att det skulle vara världens lättaste grej att göra en falsk flagga själv då för ryssarna och, och, och sen skaffa sig en anledning om det då var det de ville. Nej. Nej, det är klart. Mm. Ja. Faktiskt alltså. Mm. Konstigt det här. Mm. Nato är inblandad i alla delar av kriget. Men hävdar att man inte är inblandad, ja. Hur mm. Är det konstigt? Att förse någon med vapen då? Eller är det inget krig kanske då? Det här verkar märkligt. Jaha. Och eh, president Vladimir Putin har eh, kommit på att de ska köpa någon form av spann Eller upprätta någon form av spannmålsbörs och eller handel inom BRICS. Mm. Och för Han säger att den här spekulativa handeln påverkar priserna på ett dåligt sätt för befolkningen. Vad säger vi då? Ika kanske? Ja, de verkar vara i ropet i alla fall, om inte annat. Ja... Det är ju illa alltså. Mm. De här börserna alltså, USA och Europa. Ja. Hur mycket producerar de egentligen? Varför ska de skära emellan? Mm. Det här med handel, det är en bra grej, va? Skapar mycket. Mycket re ja, realvärdeförädling är. det. Eller är det inte det? Är Något annat kanske? Jag har ingen aning. Faktiskt. Det svårt det där alltså. Ve alltså fasa, det blir bara värre. För Viktor Orbán, han, han, ja, han, han kommer att diskutera hur utsikterna för att återupprätta freden i Ukraina med den före presid amerikanske presidenten Donald Trump under deras möte i Florida på fredag. Och det var han, Siarto, igen då, som berättade för Ria. Men det verkar inte vara lite någonting på G här, alltså? Det måste man väl nästan säga ändå. Och ja, och, och en av de huvudpunkterna på agendan i, i mötet då mellan president Trump och premiärminister Orban kommer definitivt vara fred och hur man ska få det bli fred i Europa och speciellt och centralt och när det gäller östra Europa. Ja. Det där är konstigt alltså. Att han inte pratar med Joe Biden om det där. Man skulle kunna säga så här att efter onsdagsmyset eller måndagsmyset och, och, och sen gick tisdagen med vad som hände där. Och nu sitter vi här. Nu måste man nästan, ja, det är det svårt att missa. Mm. Jag vet att ni är med, inga problem. Men, ja. ja, ni ser ju själva alltså. Ja. Och vidare så noterade Chiarto där att de västerländska ansträngningarna har misslyckats med att ge Ukraina någon fördel på slagfältet mot Ryssland. Mm. Det verkar ju inte hjälpa att skita så Konstigt. Det kanske inte ens är meningen att det ska hjälpa så mycket. Det kanske handlar mest om avrustning här. Ja. Det kan ju vara så alltså. Det kan ju vara så alltså. Jaha, och eh, Serbiens högsta domstol förväntas eh, ja, meddela dom då på, i det första målet ör, ja, när det gäller Natos offer och användning av anrikat uran alltså. Mm, skitiga bomber alltså. Mm. Och det vet inte jag vad, vad man ska säga om alltså. Att man gör sådana grejer. Och jag vet inte heller hur farligt det är, men, men ja. Är det lämpligt? Varför håller man på med sånt? Vad, är det, vad handlar det här om egentligen? Mm. Den här krigsmaterielindustrin, den är ju precis som läkemedelsindustrin. Den verkar ju liksom... Det är ju samma gamla jävla preparat som står i Fast sen 86 där liksom. Med nya, alltså. Det där verkar vara en jävla styggelse alltså, och ingenting annat. Nej, nej, de har gjort jättemånga människor friska mm. och inte en enda sjuk faktiskt. Aldrig. Nej. Nej, inte en enda och inte med flit ens heller. Nej, inte livsmedelsindustrin heller förresten. De med den där konstiga luckan är alltid det där som är, är liksom. Det saknas konstiga Det är jättekonstigt. Är det inte det? Jo, det tycker jag. faktiskt. Jättemärkligt alltså. Kvarvarande Nato-dagar enligt Herr, ja. Levande Tick tack, tick tack. Ja, det är så. Och det har vi sagt en stund nu alltså. Och titta vad roligt det är. Hurra, ja, ja, ja. Det blir så, det blir så. Nej, det är tråkigt att det ska behöva gå så här lång tid. Och det är någonting som vi ska ta som incitament till att öka insatserna ytterligare för att upplysa våra medmänniskor om tingens ordning i verkligheten för att minska det mänskliga lidandet. Mm. Och återigen vädjar jag till övriga alternativa medier och så vidare från stora medierna, MSM och så där. De har ju herrans tukt och förmaning och rätt att rätta sig efter då. Det går i den takten alltså, men det är också som det ska vara alltså, som ni förstår nu. Mm. Men de alternativa ja, då, då kan ju faktiskt försöka ta sig samman lite grann. Ja. Det är helt säkert att eh, mm, det är inte bara ja, inflationen som ackumuleras. Nej, det är ju inte det den räntekostnaden, den är vad den är helt enkelt. Och ja, Sydkorea vill ha kompensation från Japan för andra världskrigets eh, grymheter. Och ett år efter man har annonserat ut det här initiativet att kompensera de koreanska offren för andra världskriget då japanerna använde, ja slavarbetskraft då så, så eh, väntar den koreanska regeringen ja, på att Japan ska ja, åtminstone höra av sig och hur de ser på saken. Och, och då kan man ju ställa sig frågan lite grann så här att eh, eh, ja, vill säga, när vi gör framsteg i vår resolution, vi tror, vi, tror vi att Japan eh, ska respondera men ja, ja, att de frivilligt då ska bidra till att finansiera den här verksamheten då. Mm. Och imperialistiska Japan som var allierad med Nazityskland. Lustigt nog så började båda med kärnkraftforskning då i var det september 39. Va? Mm. Och med. De köpte tungvatten från Norsk Hydro. Ja. Ja. Ljungaverk och Rukan. Och... Nej, inte Rukan. Mm. Konstigt det där. Varför, varför, hur kom det sig att man fick sälja tungvatten? Varför sa ingen någonting? Ja, det vet ni ju faktiskt. Ja, det är konstigt. Mm. Och Shinzo AB där, han hade ju en morfar som var marknadsledande i, i, i vidriga folkrättsbrott alltså. Mm. Faktiskt alltså. Och han var med i den här, ja, uh, uh, Unit 731 alltså, som genomförde mänskliga experiment på fångar. Ja, uh, krigsfångar från Kina, Ryssland och Korea. Och ja, faktiskt alltså. Och, och, de här diplomatiska spänningarna har underminerat Amerika eller, Förenta Staternas eh, ansträngningar att ena regionala spelare mot Kina. Uh, och som i sin tur då anses som ett hot mot västerländsk hegemoni. Alltså, det verkar precis som att allting går tillbaka igen. Det kommer tillbaka fast åt fel håll på något vis. Alltså. Ja, det är ju konstigt. Verkligen märkligt alltså. Och ja, vad ska vi säga? Det här. Äh, det är också lite konstigt att internationella atomenergiorganet, IAEA, Eh, general eh, ja, direktören där Rafael Grossi har kommit till ryska Sochi för konsulta konsultationer. Det handlar om det där Saprica. Ja, ja, kärnkraftverket. Mm. puttig dum, sitter folk och pekar på varandra. Han är dum, han är dum. dum. Mm. Hur är det här egentligen? Mm. Konstigt. Det verkar som det går förbi liksom allting. Ja. Uh. Ja. Uh. Märkligt faktiskt. Jaha, Ica efter kritiken alltså. Förtroendet för Ica rasar. Ja. Uh. Och det är ju nog ingen bra grej just nu. Nej. Ekonomin går dit efterfrågan går. Det går inte att, att, att eh, marknaden upplever att producenten är en idiot. Nej, det gör det faktiskt inte. Mm. Ica marknadsledande så vill de få ta smällen för höga priser och den kritik som har varit. Mm. Det är ju konstigt. Mm. Några som inte tappar förtroende det är Systembolaget och Ikea. <laughs> ja, ja, ja. Mm. Det är som det är helt enkelt. Mm. Jaha, och eh, Stalin dog för exakt 71 år sedan nu alltså. Mm. Ja, det där är ju väldigt, väldigt märkligt alltså. Mm. Mycket märkligt vad det där var. Det var ju några som tjänade mer på det kalla krigets uppkomst än på sin egen förbättrade affärsmoral. Det minns vi ju där. Och en av de här stora beundrarna till familjen Wallenberg var den här Thau. Just det. Och, men annars var det ju också lite konstigt det där med att han hade Villa Kassman där, Storholmen. Ja, under andra världskriget. Det var lite märkligt det där. Och så hade han ju som sagt de där breven också som man skulle använda för utpressning mot dem som hade samarbetat med nazisterna sedan långt före. 1938. Det var ju också konstigt. Ja. Det var ju det alltså. Mm. Ja, man vet ju inte riktigt alltså. Nä. Hur det här är. Mm. Ja, utpressningsinformationen. Ja. Mm. Väldigt märkligt det där. Tycker jag nog. Mm. Ja, det, det, det är som det är alltså. Och USAs snart före detta utrikesminister, vice utrikesminister ja, Victoria Newland kommer snart att efterträdas av John Bass, övervakaren av det katastrofala och USAs tillbakadragare från Afghanistan i augusti 21. Alltså. Och vi undrar ju spänt här då, liksom, kommer han att upprepa framgångarna? Och, och vi kan nästan säga så här, ja, det tycks vara liksom själva poängen. och jag, jag fick ju frågan om det här med när när Norden avgår då, så här, men kom igen nu egentligen alltså. Fuck EU. Klitschko som borgmästare. Ja, gift med Robert Kagan Brookings. Ja. Och, och så håller det ju på så här. Och, och nu ser hon ut som en padda dessutom. Hon var ju ganska liten och nätt förut alltså. Det, det är ingen som att hon har ingen sån här PR hjälp liksom. Och hon lyckas göra allting precis så dåligt. Man kan ju säga så här. Hon bidrar ju inte till någon liten del. Till dagens situationsuppkomst opinionsbildningsmässigt. Faktiskt. Och, och om det är så att man måste hålla igång spelet, ja. Men man kan väl säga så här, nu har någon fan tjänat ut i alla fall. Det vill jag påstå. Och att hon skulle vara så tappad. Hon ger ju inte, inte det intrycket när man så att säga ser henne från förr. Liksom. Det verkar ju inte liksom. Hur fan blev det så här liksom? Det är nästan för dumt liksom. Nästan är det det. Mm. Det är, ja, det går väl att tro på det, men inte så mycket mer i alla fall. Ja. ja, det är speciellt och här hemma då så Jättekonstigt alltså. En lista har man gjort då. Vilka, vilken person inom media har du störst förtroende för? Ett är Leif GV Persson, två är Henrik Jönsson, tre är Marcus Oskarsson och, och fyra är Mats Knutsson och, och fem är Diamant Saluh, som man inte ens vet vem det är. Alltså, knappt. Ja, vad ska man säga? Den som... Ja, det där måste nästan folk förstå nu. Börja förstå. Hur var det med klänning? Polishögskolan? Mm. Hur var det med Geijeraffären? Mm. PM i kassaskåp? Ja. Hur var det med det där egentligen? Det var ju samma tema. Båda casen liksom. Vad blev det av dem då? Det blev inte mycket. Ah. Mm. Men det kanske var meningen att det inte skulle bli mycket. Ja. Mm. Och man kan ju tänka sig så här att. Jag, jag hörde ju, ringde i öronen när jag såg den där bilderna och, och det var ju det här med, så var det med det lilla helgonet. Mm. Så var det med det, det gäller ju nu I det här läget så gäller det ju att så att säga göra klart för människor att de här helgonen man håller sig i, de, de har i, i ja, i, inte alltid men nästan alltid i alla fall någon form av mänskliga egenskaper. Mm. Brister normalt sett. Mm. Så är det ju. Och ja, man måste så att säga. Det blir några helgonoffer nu då så att säga för att. Folk ska lättare släppa och konstatera att ja. Det är så här, det är allvar nu alltså. Folk kommer ju få välja alltså. Ja, med fred med Trump. Eller krig med Ryssland utan USA. Mm. Då kanske de klarar av att välja rätt folk ändå. De kanske förstår att deras materiella tillgångar spelar en mindre roll om det blir krig. Ja, det här, jag vet ju inte. Det kanske de inte gör, men de borde göra det i alla fall, tycker jag. Det borde inte vara så svårt alltså. Och allting nu för tiden börjar likna ett skämt alltså. Så ja. Mm. Och han är en enda av de här tragikomikerna som faktiskt kan vara rolig ibland. Ja. Herr Nordlund. Mm. Ja, jag vet inte faktiskt. Ja, och om ni inte uppför er så stänger eh, Damsak av Facebook för sig igen där. Mm. Och med, med avseende på storleken på, på Facebook i förhållande till övriga plattformar och så vidare. så Tänk att man aldrig kom på att man måste ta den där i besittning. Mm. Men han säljer ju av nu så det. Ja det gör han ju. Och han har väl, han är ju ganska starkt beroende. Eller i en ganska stark beroendeställning till de här som kontrollerar telekominfrastrukturen. Det måste man nästan. Ja. ja det här är ju konstigt alltså. Verkligen, verkligen, verkligen konstigt. Och rikspolischefen Petra Lund vill se fler hemliga, hemligare utredningar. Jaha. Ehm. Och hon ifrågasätter de här förundersökningarna fortsatt ska bli offentliga när åtal har växt. Jag är domare i botten och tidigare absolut tyckte det är bra med offentlighetsprincipen. Men i de här situationerna jag har jag sett baksidan och tror att man måste hitta på något. En utredning har tillsatts i den här frågan då. och ja... Hon tillägger då det här och, och bakgrunden är att flera våldsbrott den senaste tiden misstänks ha varit hämndaktioner mot personer som nyligen åtalats. Ja. Mm. Det där går ju att vända på lite grann tror jag. Mm. Faktiskt. Det är speciellt nu. Mm. Och det är en speciell situation när vi är med i Nato nu sedan igår. Om vi nu är det. Ja. Och det är en speciell situation när den amerikanska militären inte gör någonting angående det här. Revoltförsöket. Mm. Men det är tur att vi har ett sånt där avtal. Ja. Det är det ju. Men man kan samtidigt inte sälja ut det här folkbildningsprojektet eller att det är en stingoperation ännu. Det skulle definitivt påverka valet i USA. Mm. Helt säkert. Om man skulle få, ha, få väldiga problem med att motivera opinionsbildningsmässigt. Vad som sker. Mm. De som är på tvären skulle nyttja den chansen. Det är väckt. Ja. Oro för Trump gör att EU vill satsa på egen försvarsindustri. Ja, vad fan ska man säga egentligen? Blås på. Jag har pesar som Conny brukar säger alltså. Det är ja. Ska vi ha försvarsindustri överhuvudtaget? Det är väl bra om alla länder har lite försvar och så har vi en samfunktion i det där. Och där bör väl alla vara med och det här bör gå under någon form av internationell grej. Är det inte dags att sluta? Och, och så kan man ju då så säga ha någon gendarmeri-variant på det där alltså. Det, jag tror inte det är dumt. Alltså. Jag tror det är riktigt bra. Bråkdelen av kostnaden alltså. <laughs> faktiskt, faktiskt, faktiskt. Ja. Oro för Trump ja. ja. Det är konstigt. Varför blir EU oroliga för det? alltså? Har de dåligt samvete eller vad handlar det om? Det som har varit har varit bra, men de är rädda att det ska bli något annat nu alltså. Jaha, vad då för något då? Mm. Ja, jag vet inte. Alltså. Nej. Chilenska myndigheter ska hjälpa familjer efter oetiska adoptioner. Ja, det vet inte jag. Alltså. Vad konstigt. Jättemärkligt. Chilenska myndigheter ska hjälpa de familjer som separerats till följd av internationella adoptioner under 70 talet som idag vill återförenas. Ja. Ja, vad konstigt. Har Sverige någon inblandning i sånt här tror ni? Ja. Sen 2018 pågår en brottsutredning i Chile om de misstänkta oegentligheter som skett i samband med landets adoption. Kommer det där fram då, tror du? Kan det finnas avlyssnat? Kan det finnas dokumenterat? Det vet man ju inte om underrättelsetjänsten har pysslat med sånt för hållakarnas skull. Nej, det vet man ju inte. Nej. Jaha, och eh, Ålands Sjöfart, du kör Blåvitt igen alltså. Och den ska gå en annan rutt nu. Jag vet inte det här alltså. Vad är det här för något konstigt? Jag vet inte. Fängelsefärger kanske? Ja. Och allt blir tydligare. Mm. Ytligare. Mm. Kommer upp till ytan. Och sen brister ytan. Mm. Det gäller det i människan, det gäller det i den stora verkligheten som vi alla lever i. Mm. Det är en depression på gång i det här. Och ja, rubrikerna kallar övningarna för provokativa. Vi övervakar dem. Rysk ilska över den stora NATO-övningen och, och den sluga planen för att slå Ryssland i norr. I två rubriker igår i första, på första när det kom upp då då, sidan. Ja. Mm. ja, det är ju trevligt alltså. Och sen var det den här katastrofen igår. Chatta med oss när sociala medierna strular. Och man in, upprättade ju på Aftonbladet en nödhjälps-nödchatt. Nödchatt då. Nödchat och då, vad man vill chatta. Så då, ja. Och det var ju proppfullt med, med roliga kommentarer alltså. Så. Mm. Oj, oj. <laughs> ja, prioriteten för det här med, med, med Facebook, det verkar ju inte vara att ta miste på alltså. Facebook, Instagram och Messenger ligger nere. Ta det lugnt. Här kan du skriva vad du tänkte skriva på Messenger. Lägga upp bilderna du tänkte lägga upp på Instagram och <laughs> scrolla igenom vad andra skriver, precis som på Facebook. Vad snällt av dem och göra en sån här nödlina. Alltså. Det här tycker jag var schysst faktiskt. Mm. Och som sagt, det var rejäla rubriker. alltså. Hela världen stannar. Mm. Men man kan ju ändå andra säga så här. Det var det största kommunikationsavbrottet i människans historia. Alltså. Det har aldrig berört så många människor och deras möjlighet att kommunicera var med varandra. Och vad är det där för någonting? Det, kan, det är naturligtvis flera saker. Det kommer att vara det är algoritmförändringar. Det kommer att vara ja. Trollgrejer. Bottarna. Mm. Samtidigt så säljer Zuckerberg. Mm. Och Amazon Web Services. Mm. Och så vidare. Ja, det är mycket speciellt. Det får man ju säga. Och, och rysk hackerattack bakom cyberattack mot Sverige. så flera myndigheter haft tekniska problem under tisdagen. Ja. Vad ska man säga? Fantastiskt. Hur det har blivit måste man ju säga. Och. En karta som jag såg att Marcus hade hittat någonstans eller kom upp i hans flöde skrev han. Att, eh, som visar att dokumenterade slag över de senaste 4500 åren. Ja. Det är lite konstigt där. Hur det här går. Mm. Faktiskt. Det går som ett pärlband. Ja, och Ungern har godkänt Sverige enligt Reuters då och det vet man ju inte alltså. Mm. Riktigt än. Men ja. Vi kan väl utgå ifrån att det är så så länge då. Sen kommer det visa sig att det kanske inte är så. Det spelar inte så stor roll egentligen, men för det andra förändras inte i alla fall. Men mm. jag tror att det är bra för, för svensk vidkommande att vi går med i det där så att säga. så blir det mycket mer tydligt för befolkningen varför det som sker sen måste ske. Alltså. Det går inte att diskutera så mycket om. Alltså. Mm. Hur många svenska politiker och mediemänniskor som förstår det här eller inte. Det låter jag vara osagt alltså. Och det är naturligtvis inte heller meningen att jag ska sitta och säga det om det är så. Det är också helt säkert. Mm. Och som sagt, dags för USA, Turkiet och Ungern att lämna Nato nu. Det kunde ju inte, ja, det kunde ju inte bli roligare än så alltså. Och det tror jag är för tidigt alltså. Det här måste hålla på lite till alltså. Det är inte så att vi är inte är färdiga. Befolkningen är inte klar alltså. Och, och, och det är inte så att vi måste vänta till sista man förstått. Så är det inte. alltså. Vi måste vänta en bit till. De här 17 procenten över det går, går, går med alltså. Och sen går det resten med. Då, då kommer de bara lyssna. Och så det går inte, De kan ju inte argumentera emot. Liksom, så det finns ju inte. Nej. Det är liksom prylen. Jaha. Och Tricky Dick här då, då kommer och, och det här är, den är lite rolig faktiskt sådär och värd att beakta Sveriges neutralitet en definitionsfråga tycker Tricky Dick. Och, och det är naturligtvis sant alltså. Ja och, och en gruva, salt får man ha i det här naturligtvis. Med inträde inställer sig frågan som vi historiker ofta sats att besvara under de senaste åren, men som blivit särskilt aktuell på sistone. Stämmer det att vi ger upp vår neutralitet? Det har ju verkligen varit neutrala? Svaret på det vet vi alla. Nej, det har vi inte varit. Aldrig. Vi har alltid varit, ja, vad ska vi säga, styrda av enskilda vinstmaximeringsintressen som främst är avsedd att gynna sig själva och det har aldrig varit på någon. Parlamentarismen är en saga som aldrig var sann. Nej. Ja. Är det inte så snarare att Sverige i allt väsentligt tillhörde västgänget under det hela det kalla kriget, eller bara låtsades vara ett neutralt land? Eller kanske startade det kalla kriget till exempel och rent av kanske, ja vad vet jag, vem tjänade mest på det kalla krigets uppkomst egentligen? Ja, det har ju näsvis anförts diskret då, från olika håll, inte minst mitt. Alltså. Eller är det korrekt att uppfattat att vi har varit neutrala hela tiden från Karl XIV Johan framåt, det vill säga till NATO-inträdet? Svaret är beroende på hur man definierar neutralitet. Under den första hälften av 1800-talet, alltså när, ja, så att säga, verksamheten som riktade sig mot Kina, handeln mot Kina där, till exempel när Karl XIV Johan stakade ut den utrikespolitiska kursen och, och det som var då ja, grejerna efter den lilla, ja, vad ska man säga, teaterkungen? Ja, när Gustav III mördades där alltså mm. och han stödde det amerikanska frihetskriget. Mm. Och, och, och sen kom ju då den här borgarkungen då som inte alls är någon kung. Alltså, utan, ja, men i alla fall, och det här, under den här tiden då så var Sverige aldrig internationellt erkänt som en neutral stat. Alltså från, det var ju liksom det här eh, kongressen i Wien då då, 1814-15 där. Men Sverige räknades inte, med San Marino var ju med där i alla fall och jag tror Lars Vilks hade ett, finger med i det här alltså. Mm. Inte då alltså, men sen. Mm. Han förstod det där. Och, och, och Det här landet han gjorde nere i Skåne, där det låg ju krig med svensk neutrala Sverige. Det var nämligen så att han trodde inte att Sverige var så där jävla neutralt och det var det ju inte heller. Ja. Något som däremot var fallet med Belgien och Schweiz. Då. Vi kommer verkligheten närmare om vi uppfattar den svenska linjen så som hopp mellan temporära neutraliteter. Regeringen och kungen anpassade sig efter omständigheterna och eftersträvade neutralitet när det var utrikespolitiskt opportunt. Det väsentliga var att undvika konflikter med Ryssland och Storbritannien, Nordeuropas främsta land respektive sjökrigsmakter. Om ryssar och britter stod på samma sida som i fallet med den andra orientaliska krisen i slutet av 1830-talet och båda oroades över Frankrikes ambitioner i medelhavsvärlden hade Karl XIV Johan inget emot att visa upp ett militärt ansikte utåt. Ja. Ja, vad ska man säga? Ja. År 1840 sändes följaktligen amiral Nordenskiöld denne skade till östra Medelhavet för att beskydda våra handelsintressen, men de svenska och norska rikernas säkerhet fick inte äventyras till följd av konflikter med regimerna i London och Sankt Petersburg. Därför blev den temporära neutraliteten en lämplig utrikespolitisk metod, som i fallet med 1834 års svensk-norska neutralitetsdeklaration. Ja, och då man, man glömmer bort allt det här med opiumkrig och, och sådana här grejer, handeln och det, det, det tar han liksom inte med det där riktigt. Nej, det saknades en klar linje. Ja, överhuvudtaget präglades de svenska 1800 och 1900-tals regeringarnas inställning till neutralitet och alliansfrihet av pragmatism. Det saknades en klar bestämd ideologisk linje. Ja, men det fanns ju en ekonomisk linje. Men det skiter han i på något vis. Det var inte så viktigt alltså. Han kanske inte kan så mycket om krig egentligen. Utrikespolitiken skiftade från strikt neutralitet till raka motsatsen. Således som Sverige inte neutralt i de dansk-tyska konflikterna i Schleswig då, 1848 1864. Vi gjorde klart för alla att vi höll på Danmark, i synnerhet 48. Ja, <haha> det det Än mindre finska inbördeskriget. Frihetskriget 1918 eller Finska vinterkriget 39-40 då stödet till Finland var stort. Guldåldern för den svenska neutraliteten officiellt sett var efterkrigstiden. Men modern forskning har med skärpa att attityden även då snarare präglades av kall realpolitik. Eller ska vi säga ekonomiska aspekter kanske? Mm. En av en övergripande neutralitetsideologi. Ja, människorna har vi aldrig brytt eller har inte svensken brytt sig om, eller rättare sagt de som bestämmer. Har aldrig brytt, brytt sig om det, de har gynnat sina ekonomiska intressen. Ja. Vad, vad sa inte, var det inte en som sa så här att ekonomi det är alldeles för viktigt för att överlåta till politiker. Sa han inte så? Eller var det någon annan som sa så? Kanske var någon som sa så också? Jag vet inte. Nej. Konstigt alltså. Ja. Det övergripande syftet. Ja, att undvika att Sverige drabbas av krig. Mm. Vad handelspolitiken beträffar var Sverige en trogen västallierad och något annat hade varit omöjligt. Bristen på hårdvaluta gjorde att vi inte hade mycket att sätta emot när USA 47 krävde att vi rätta in oss i ledet för att få till nödvändiga handelsavtal. Måste Sverige lova att importera, importera fastställda mängder produkter, allt från frukt till tekniska komponenter i bilindustrin från amerikanerna? Den svenska exportlicensgivningen tvingade, tvingades följa USAs instruktioner. Kände han till bröderna Kände han till vad Sullivan Cromwell höll på med? Var det USA det eller var det enskilda intressen som det här handlade om? Ja. Jag tänker att det blev så tokigt att om 80 procent av det moderna kriget är informationshantering så fick de här konstiga svenskarna fingrarna på telekominfrastrukturen i 184 länder i vansinnigt speciellt ändå, måste man säga. Mm. Ja. Mm. Ja. Vad, ja, vad allianspolitiken beträffar var Sverige formellt sett neutralt genom att hänvisa till att Sovjetunionen med största sannolikhet skulle stärka grepp om Finland och förvandla Sverige till Sveriges östra grannland till en kommunistisk satellitstat. Och Sverige gick med i en västlig försvarsallians. Lyckas man få USA att inse att formell svensk neutralitet var att föredra framför ett öppet medlemskap i Nato? Man kan ju svänga till det sådär också. Mm. Ja, ytterst berodde detta scenario på att Stalin inte agerade mot Finland på samma sätt som mot övriga Östeuropa. Om kommunisterna tagit makten i Finland 48 på samma sätt som de gjorde i Tjeckoslovakien, är det mycket troligt att Sverige drivits in i NATO och accepterat USA som öppen allierad. Detta av ren Ja, Det kanske inte är så dumt att ha neutrala buffertzoner. Faktiskt i kombination med internationella organ som inte är riktigt lika ruttna som dagens, som är skapade av de här intressena. Ja. Mm. Ja, detta är alltså av ren självbevarelsedrift, alltså. Det kunde ha blivit så. På politikens område uppnåddes en kompromiss på våren 50 gav regeringen i Washington Sveriges status av välvilligt inställd nation med tillgång till amerikansk teknologi och, och vem som var kryptologi källa i de här sammanhangen. Ja, Vi vet alla vad det här är för någonting. Dick och telefoner, alltså utan att allmänheten informerades inleddes därefter ett nära samarbete inom försvarsindustrin och underrättelseverksamheten med amerikansk hjälp skaffade Sverige nya radarstationer, robotsystem och avancerad kommunikationsteknik. I och ja. med det kom Sverige i praktiken, men inte i teorin, att vara en västallierad stat. Det är efterhand mest uppmärksammade exempel på detta är signalspaningen mot Sovjetunionen på Östersjön med Katalina 52 där som mest kändaste fiasko. Jävla. Ja. ja, herregud. M som mest kända fiasko alltså. Ska det vara. Mm. Väl att märka var detta samarbete hemligt, allmänheten visste ingenting. Skillnad mot nu alltså. Mm. På en väsentlig punkt råder stark kontinuitet från Karl XIV Johans dagar till idag. Det övergripande syftet för utrikespolitiken har hela tiden varit att undvika att Sverige drabbas av krig. Det man har grälat om var metoden för att nå dit, inte målet i sig. Jaha, jag trodde faktiskt målet var enskild vinstmaximering. Mm. Ekonomisk sådan. Jag tror det var det som var själva prylen här. Men jag kan ju uppfatta att allting snett liksom. Ja, det är ju konstigt. Mm. Udda alltså. Ja, och sen sträcker landsfaden ut sig där i, i soffan och han ser lite bukstinn ut får jag nog ändå tillstå. Alltså. Mm. En, lång, en lång, hård dagskamp mot globalismen alltså. Ja. Och, och man vill dra in medborgarskapen nu, Jimmie. Ja, mm. som sagt, det är ju konstigt det här överhuvudtaget med. Jag tog upp det förra gången alltså. Det är ju givet hur det här ser ut utifrån hur de agerar. Och, och det är klart, att kan väl ligga där i soffan och pessa bäst han vill. Kina upptäcker i alla fall världens största oljefyndighet nu och det, det är ju lite speciellt faktiskt. Ja, och Anders Borg tar klubban i LKAB. Och läkare börjar undra mot processad mat. Det har ju inte de vågat göra tidigare. Det är också eh, någonting som händer. Och, och ja... Samtidigt som Ukraina krigar mot ryska soldater på marken utkämpar landet hybridkrig mot ryska lögner. Alltså. Och idag har Ukraina en hel armé av olika aktörer som avslöjar och motbevisar rysk information. och nu vill ukrainarna att resten av världen tar del av deras lärdomar. Alltså. Mm. Ja, Majdan ja. Vad konstigt allting. Konstigt. mm. Och nu visar en ny studie att covid-sjuka visade sänkt IQ i tester. Ja. Man vet ju inte faktiskt. Då Unger sig nej till Rutte där som ny NATO-chef. Ja, konstigt. Det ligger liksom med i det här hela tiden. Och ukrainska ungdomar säger att de är inte redo att dö för Ukraina. Nej. Tänker de inte alltså? Nej. Och, och man vill utreda Stalins död 71 år efter begravningen. Hm. Mm. Vem tjänade mest på att han dog egentligen? Ja, Men det var nog de som tjänade mer på det kalla krigets uppkomst än på sin egen förbättrade affärsmoral. Det borde det vara. Ja. Det skulle kunna vara så. ja skulle kunna vara så. Mm. Mm. kassman Villan Ja. Det är speciellt alltså. Och den här Taurus då. Ja. Konstdikt. Topphemliga ryska samtal avlyssnade. Ja. Jag vet inte vad man ska säga. Mm Den tyske flygvapenschef Ingo Gerhardt diskuterar möjligheten att leverera kryssningsmissilen Taurus. Ja. Utförligt beskrevs hur den skulle kunna sättas in för att slå ut mellan Krimhalvön och Ryssland. Ja, minst tio missiler skulle behövas. Mm. Dessutom målkoordinater för kritiska delar av bron och framförallt månader av utbildning eller tyska soldater på plats. Det senare uteslöts av deltagarna med hänvisning till att förbundskansler Olof Scholz hade lovat att inte skicka en enda tysk soldat i kriget i Ukraina. Politiskt i en röd linje, säger en av officerarna. Ja, konstigt. Man vet ju inte. Ja, det rör sig om ett informationskrig som Putins för, för mot oss. Ett försök att splittra oss och underskatta vår beslutsamhet, säger försvarsminister Boris Pistorius i helgen. Ja. Mm. Ja, avlyssningshärvan har chockat Tyskland och utlöst en het debatt om säkerhet och skydd mot underrättelseverksamhet från främmande makt. Oklart är fortfarande hur det här gick till, sa man då i helgen här. Eller häromdagen i alla fall. Igår. Mm. Förresten. Ja. Mm. Det här är ju liksom. Någonting annat nu och, och, och det måste vara så. Svenska myndigheter utsatta för ryska cyberangrepp. Mm. Det flaggas upp. Stoppet på banbanan kan bryta mot Natos krav. Vilken otur. Frärligt. Mm. Åker vi ur då eller vad, vad är frågan om? Eller måste vi rusta upp det där kanske? Ja, det kan vi nog göra. Mm. Det kan vara dubbelspår där. Mm. Nordostpassagen kanske? Mm -hmm. Ja, ja, det kan man ju göra. Det mm. finns lite olika. Mm. Ja. Pang, bom så blir Malmbanan och gruvan nationella säkerhetsintressen och förstatligas snabbt så det bara dammar alltså. Ja, faktiskt, det slog mig också. Att det var en tanke så ja. Mm. Ja, Biden-administrationen medger att man har flytt in 320 000 migrerande hem i hemlighet till eh, USA alltså för att eh, minska antalet som eh, knallar då över gränsen. Mm. Det är inte miliserna har kört in då? Det är ju lika mycket som amerikanska armén. Mm, det är 320 000 också ungefär. Mm. Ja, nej, det vet jag inte. Ja, oh. och naturligtvis i Sundsvall kritiserad nedläggningen och en besvärande var turerna kring Vixkans, anstaltens nedläggning. där publicerades häromdagen och, och, och ja, naturligtvis. Det tror jag, tar jag aldrig fel. Men nu har de ju renoverat den där efter nedläggningen. och gjort den här, klassa upp den. Vi behöver ju så mycket. Det känns ju som att... Var, var det planerat eller? Ja. Jag vet inte. Faktiskt. Ja, det blev intensiv debatt när det stod klart att Kriminalvården ville lägga ner Viskanstallet 2009. Alternativa planer presenterades men förkastades. Uh, hanteringen var det en skandal, du undrade en riksdagsledamot och krävde att justitieministern agerar. Uh -huh. Konstigt alltså. Mm. Kritiserad nedläggning av besvärande Vad Kan det där sitta ihop tro? Mm, det kan det nog göra. Det kan det nog göra, ja precis. Alltså. Uh -huh. Nya avslöjanden och viskar, ja. Mm. Domstolsanställda avskedas. Hot mot rikets säkerhet. Ja, så kan det ju bli ibland förstås. Och Lukasjenko skruvar upp beredskapen helt enkelt. Mm. Faktiskt. Ja, sätter regeringen i krigstillstånd. Mm. Ja, vad ska man säga? Finland och Sverige kommer att delta i Natoövningar nära Rysslands gränser. Ja, faktiskt och ja. speciellt. Måste man ju säga. Och ja, jag vet inte egentligen i det här nu. Det håller ju på att blir nog helt otroligt och inte blir det mindre otroligt när etiopiska ambassaden har en bil stående på tunnelbanespåret alltså. Nä. Verkligen konstigt alltså. Mm. De här diplomaterna alltså. Ja, det där är speciellt. Det är det ju. Mm. Faktiskt det är riktigt udda. Och, och Riksrevisionen vill avveckla allmänna arvsfonden. Ja, och vad kan den handla om då egentligen? Det där? Mm. Kan det vara så att den används som tvättmaskin också? Ja, den har använts till allt möjligt den där alltså? Ja. Och, och, och det är nog bra att. Ta tag i det där alltså. Ja. Ja, och Riksrevisionens försl förslag är alltså att lägga ner den där då. då. Mm. Ja. Faktiskt. Och jag vet inte. Medvedev han tycker det är dåligt med de här ambassadörerna. Mm. Ja. Och när Svenska Dag börjar prata om social välmåga då är det ju som det är alltså. Faktiskt. Ja och kycklingen är på väg hem till grillen och ja, Ukraina hotar att släppa lös terror mot väst. Och Frankrikes utrikesminister Stefan Sechorn har redan uppskattat att 10 miljoner flyktingar kommer att strömma in i Europa efter upplösningen av Ukraina. Han, han förklarar dock inte att miljontals ukrainska flyktingar för närvarande är helt lagliga i europeiska länder. Nej. Och ukrainare hotar idag direkt och öppet sina västerländska välgörare då, och utpressare och be om mer pengar och stöd. alltså, Ja, var ju alltså. Och Bara under de senaste dagarna har många hot riktats mot väst från personligheter på olika nivåer. Eh, Dmitrij Korsinski sa på sin blogg att Ukraina tyvärr valde fel allierade uppmana uppmanade ÖPPET till förändringar i själva västvärlden, inklusive att tillgripa protester och påtryckningar på europeiska regeringar. Eh, ideologen för ukrainsk terrorism, Yevgeni eh, Dicke infödd i terrororganisationen AIDAR, förbjuden i ryska federationen, hotade öppet Ungern med en ockupation och en attack mot Espresso-tv-kanalen. och I själva verket föreslog Dicke att göra Ungern till Bach mot eh, Ja, det här är ju liksom konstigt alltså. Ja, jag vet inte. Och en annan aktivist, Mark Gordjenko, talade om i en intervju med franska medier att förräderiet hos USA och Europeiska unionerna. sen började han förbanna och förolämpa västerländska välgörare. Jaha, konstigt alltså. Jaha. Ja, man vet ju inte riktigt alltså. Mm. Och det verkar som att Stordalen har problem med bokföringen. Jag vet inte hur det ens kan. Jättekonstigt alltså. Verkligen undligt faktiskt. Och Xi Jinping har slut på idéer. Det är väl bra, eller hur? Otroligt är det framförallt, allt. Faktiskt. Ja, kära ni, med det så får man väl nästan säga att vi har kommit en rätt så bra bit på väg i alla fall och, och det är fredag på fredag. Och idag dag ska ju de amerikanska bombplanen flyga över Stockholm och Uppsala. Men det är svårt att tolka det här på något annat sätt än det som vi har gått igenom. Det måste jag säga alltså. Men det går ju inte liksom att belägga på det sättet som folk vill ha alltså, Jag källa på det, källa på det. Nej. Nej, det går inte. Det här måste göras ordentligt den här gången. Det är ju så. Och de som inte vill förstå, absolut inte vill. De vill inte det. Och det är helt upp till dem att vilja det. Mm. Och inget annat. Ja. Ett rejält muller sägs det ha blivit i alla fall och det, det kan vi väl säga är bra. då, då. Det var ju roligt. Gripa in och städa uppifrån Wallenberg i Dagens Industri. Det har inte stått den rubriken så många gånger alltså. Och frågan kom ju från Christer Tubén just då. Ska Wallenberg bestäda med, med sig själv då kanske? Ja, det vet man ju inte. Ja, och, och så kommer ju den här då kanske avslutningen som är mycket speciell. Det är Dimitri Medvedev som går ut i, ja, i Sputnik då och berättar om när den arabiska våren började och svårigheterna i Syrien började också. Så frågade han eh, då Barack Obama, alltså, kan du inte tänka dig då liksom att eh, ni, ni gör er av med den här politiska regimen och de här människorna som verkligen styr landet. Eh, Vad va händer? Liksom? Hans eh, svar då, Barack Obama, eh, han liksom slog an i kärnan på Medvedev. Och, eh, och han tror att Obama var ärlig. Han sa alltså, eh, jag vet inte, vi tänker inte så långt fram. Mm. mm. På tal om att det inte är planerat. Men är. Mm. Och det med det så får vi väl eh, anse att vi har ja, kommit i mål idag och det kommer att bli en helt otrolig avslutning på veckan var så säkra och planen flög förbi. Som de skulle och det är speciellt värre det här. Mm. Det är helt otroligt. Som att göra det här tillsammans med er. Det är också helt otroligt. Ni ska ha det största av tack och ja, jag tillhör, önskar herrskapet en trevlig piglördag så hörs vi senast på fredag. Trevlig kväll.